Tjena, jag ska göra en vlogg. Och den här vloggen så ska jag och min kompis Elvin och Måns ut till lekplatsen. Som förra gången när vi gjorde flow 1. Så vi ska göra flow 2 som ni kommer få höra nu när jag satt igång videon. Så. Vi ska nu göra en flow 2. Flow 2 alltså. Så häng med! Ja. Filma mig för. Ser inte dig. Det kan ha blivit lite skakigt. Elliot, när du så ramlade då skvätter du upp sand. Damn. Kör lite flow, Måns. Varför gör inte du lite flow? Jag har ju flow. Du är bara på YouTube-kanalen. Kör lite flow, mannen. Typ en sån här. Jo, det var flow. Men det här är också flow. Vloggen. Han har rungit typ 20 gånger. Han är helt, jag kan inte vara själv. Han är en sån som kräver mig, Elvin. Men han, jag kör om vloggen. Men va? Det där, mitt flow var ju fan king. Kan jag köra något? Titta mot backflip. Jag tolkar det. Elvin som klamrar och klimrar för att komma upp på toppen. Och jag, här har vi Elvin som ger sig på den nya tekniken med gummor. Han kallar för Superman! Och ja. Så att jag och Elvin gör lite flow runt om lekplatsen. Och den här knäppa gubben ska filma. Okej, jag vet fan vad det där var eller gjorde precis. Och det där, vet du fan eller, han försöker göra ett jävla flow men han ser ut som en... Och här är Elvin. Kör en roll. Och Elliot kör flow här. Tack för att ni tittade och det var slut för den vloggen, så peace out!